Ja, står vi här med Emil Öhman då, som precis har gjort vad då? Jag vann i Clash of Nations 2015. Och dessutom så gjorde någonting igår. Jag tog hem Head to Eden också. Hur känns det nu då liksom när det varit lite antiklimax på VM här nu då, och nu fick du ta ett revansch? Ja, nu känns det ju grymt skönt faktiskt. Det var väldigt tråkigt för våran del på VM och jag har mått illa över det där en period, men det känns grymt skönt att få komma hit nu och att vi lyckas ta hem både fredagen och lördagens tävling, så att, jag vet inte vad jag ska säga egentligen. Jag är grymt tacksam och jävligt glad. Du kan ju säga att det svänger väldigt fort i den här sporten helt enkelt. Ja, det gör det. Det är det som är tjusningen också. Man kan sällan ta ut någonting i förskott. Så att, jag hoppas att publiken har haft det bra idag, för det har vi haft. Det har varit en grym bana och riktigt bra publikstöd. Så att, det har varit överlag riktigt skoj att vara här. Vem vill du tacka? Då ska vi se Scott, BRP, Lynx, Roger Horten som har varit med och skruva, min flickvän Peter som har varit med och hjälpt till, Revell Racing, Elins, VTAB, ja det är en väldigt lång lista i alla fall, jag måste göra ett bättre jobb att plugga in det, men stort tack allihopa i alla fall, ni vet vilka ni är och utan er skulle det vara svårt att genomföra detta.